välkommen till Volvo Construction Equipments Customer Center i Eskilstuna. En helt fantastisk anläggning för dig som vill uppleva och upptäcka Volvo CE:s produkter och service. Demoområdet är på hela 750 000 kvadratmeter och vi har mer än 70 maskiner på våra olika stationer. Här kan du provköra våra maskiner eller gå någon av våra utbildningar. Alla vi som jobbar på området är utbildade instruktörer och vi hjälper gärna till. Det finns ju mer att uppleva hos Customer Center än bara maskiner. Vi har till exempel ett Uptime Center där du kan få träffa våra experter som arbetar med de uppkopplade maskinerna. Vi har simulatorer om du vill testköra dem, en stor konferensanläggning och en eventhall och så givetvis en Volvo Shop för dig som vill köpa med dig någonting härifrån. Vi hoppas att vi ses snart.